Du bara ber om ursäkt, för nu kommer jag ge alla båtskam. Men en svensk sommar, som är då i regel är några sommarmånader. Under de månaderna släpper svenska fritidsbåtstrafiken då, alltså när, sådana som du och jag ut och kör, då släpper vi ut 30% av svenska inrikesflyget släpper ut på ett helt år. Ja. Och de här siffrorna är innan pandemin. Och sen kan du tänka att flyget har gått ner och båtbranschen är all time high, vilket innebär att det här har gått åt helt fel håll. Ja. Så det är en oerhört skitig bransch. Att en fritidsbåt motsvarar utsläpp från en tung lastbil. Så att kör du båt en sommar som privatperson, det är som att köra bil i 3,5 år. Jösses, ja. Hej och välkomna till Railers Play. Idag ska ni få träffa en mycket spännande person. Hon var med och bröt ny mark i riskkapitalbranschen när hon införde gröna hållbarhetsmål. Och nu är hon på väg att även färga den smutsiga båtbranschen grön. Jag är glad att säga välkommen till Jenny Keisu, vd på elbåtsföretaget Xshore. Varmt välkommen, Jenny. Tusen tack. Kul att få träffa dig äntligen. Mm, väldigt. Du, presentationen, funkar den? Ja, funkar alldeles utmärkt. Ja, bra. Du kommer ju från riskkapitalbranschen. Du var med och grundade Summa Equity, ett riskkapitalbolag. De är hållbarhetsmål, klara och tydliga. Alltså, där bröt ni verkligen ny mark. Alltså, ni var väl i princip först i världen med att införa gröna hållbarhetsmål. Hur ser du på den tiden? Ja, nej, men det var ju fantastiskt roligt. Dels så var det ju så att FNs globala hållbarhetsmål, de Global Goals, de kom ju sommaren 2015. Mm. Och där under hösten 2015 så började vi sätta ihop Summa och lanserade januari 2016. Vilket innebär att vi var ju först ut med att då länka våra investeringsmandat och mål till FNs globala hållbarhetsmål. Och det är ju Summa än idag. De är en fantastisk föregångare på det här. Och det som var mest roligt med Summa var ju såklart att dels kunde vi påverka vår egen portfölj och de bolagen. Och där har det varit många fantastiska bolag som har lämnat Summa med oerhört fin impact på då världens hållbarhetsmål. Men det som var ännu roligare att se var ju hur man lyckades knuffa hela riskkapitalbranschen. För 2015 pratade ingen om hållbarhet. Nej. Och det gjorde man inte på några år efter. Alla trodde vi var fullständigt galna i början. Och nu ser man ju att det går inte att resa kapital utan att prata om hållbarhetsmål. Så nu gör alla det här. Varenda firma mäter hållbarhet. Och det är du tvungen att göra idag. Och det är så häftigt att gå först och visa att det är möjligt. För då gör alla det, och det är det vi ska göra med Xshore också. Ja, och idag är det som sagt ingen som höjer på ögonbrynen åt gröna hållbarhetsmål. Tvärtom, du måste ha det. Så att du menar att det är som ett krav idag? Ja, absolut. Från investerarnas sida. För nu har man sett att det går att tjäna precis lika mycket pengar. I och för sig mer skulle jag säga om du jobbar med hållbarhet på rätt sätt. Men eftersom du går att tjäna lika mycket pengar på att göra saker som är hållbart, då kommer inte investerarna vilja lägga sina pengar på någonting som inte är hållbart. Nej. Och det är det vi har sett nu de sista åren. Så att nu går det inte att resa kapital längre, i vart fall inte i Europa. Nej. Utan att göra det i linje med liksom ett hållbarhetstänk. Men hur känns det att ha varit med och kickat igång den bollen? Måste fantastiskt. Varit, ja. Mm-hmm. Jag är jättestolt över det. Ja, det ska du verkligen vara, det tycker jag definitivt. Alltså, för ett par år sedan då så tog du klivet över till båtbranschen. En smutsig bransch, som jag inledde med att säga, som behöver bli betydligt grönare. Var det det som lockade, eller vad var det som lockade då att ta klivet över till båtbranschen? Ja, men dels så gillar jag ju båtar och skärgård. Ja. Jag har vuxit upp i skärgården på sommaren, seglat mycket, bor själv i skärgården stora delar av året. Mm. Men jag ville förändra en till bransch. Nu tyckte jag att nu har jag varit med och drivit den här förändringen i riskkapitalbranschen, som har en jättestor impact, för de placerar ju pengar och då påverkar man väldigt, väldigt mycket. Mm. Det som är spännande med båtbranschen är att man tänker att det är fritidsbåtar, kan inte vara så mycket påverkan. Det är en fruktansvärt stor påverkan, för det är väldigt stor påverkan på miljön, både när man producerar båtarna, vilka material man påverkar dem, hur man använder dem, vad de släpper ut. Så det här är ett jättestort problem, så jag kände att det här är dags att ta tag och visa att det går. Mm. Innan vi satt oss ner så gjorde du dessutom en väldigt tydlig jämförelse. Alltså, du sa, kan du inte berätta det här, hur mycket en båtsommar i Sverige, hur mycket man släpper ut då? Mm. Så kan svenska folket föra det inte istället innan. Du bara ber om ursäkt, för nu kommer jag ge alla båtskam. Men en svensk sommar, som är då i regel är några sommarmånader. Under de månaderna släpper svenska fritidsbåtstrafiken då, alltså när sådana som du och jag ut och kör, då släpper vi ut 30% av svenska inrikesflyget släpper ut på ett helt år. Ja. Och de här siffrorna är innan pandemin. Och sen kan du tänka dig att flyget har gått ner och båtbranschen är all time high, vilket innebär att det här har gått åt helt fel håll. Ja. Så det är en oerhört skitig bransch. Att en fritidsbåt motsvarar utsläpp från en tung lastbil. Så att kör du båt en sommar som privatperson, det är som att köra bil i 3,5 år.
Jösses, ja. Nej, jag tror inte det är så många som känner till den. Nej, det gör man inte. Det gör man inte. Nej. Mm. Men du, vad har då hänt de här två åren som vd för Exor? Mm. Berätta, hur har det varit för dig? Det har varit fantastiskt kul. Ja. Det har varit en otroligt rolig resa. Dels för att det är roliga produkter, det är hårdvara. Vi har utvecklat hårdvara i form av ny båt som är mycket bättre upplevelse än en vanlig. Den är precis lika bra som en vanlig traditionell motorbåt, men det är en ännu bättre upplevelse, för det är klockan, det är nyckeln, det är liksom, precis som du har med en mobiltelefon, allt hänger ihop, det är du inte bortskämd med från båtbranschen. Mycket software, mycket mjukvara, och det som är roligt också att bygga från grunden, men när jag kom in så var det en person, nu är vi 90 stycken, och i och med fabriken då som Railers håller på att hjälpa oss att bygga, så kommer vi att lägga på ytterligare 100 anställda lite drygt i Nyköping. Så det är såklart roligt att skapa jobb, men sen också det att en fråga som är väldigt viktig för mig, den vet jag att du är på också, är ju jämställdhet och inkludering. Mm. Och där är det så att fabriken som vi bygger, där är det väldigt viktigt för oss att den ska spegla Nyköpings kommun. Det ska vara jämnt fördelat mellan män och kvinnor, åldrar, olika typer av bakgrund. Och det här kan du göra rätt när du bygger från grunden. Mm. Det är ju det roligaste. Och det är ju samma sak, vi jobbar jättemycket med att rekrytera brett, olika typer av bakgrund, tänk etc. Det är ju så du driver innovation. Mm. Att vi är 5-7 år före alla andra, det är ju för att vi är ganska duktiga på att vara jämställda. För jämställdhet ökar ju innovationsgraden med 6 gånger enligt forskning. Ja, det är helt otroligt. Och dessutom så är det ju faktiskt så att innovativa team då, det gör ju också att tjäna mer pengar. Bättre idéer och tjäna mer pengar. Så det borde ju locka en manligt dominerad bransch som ja, teknikkonsultbranschen, men även liksom, ja, vår bransch överhuvudtaget egentligen. Jag kommer från investerarsidan. Där har man ju sett i mycket forskning de senaste åren att jämställda team ökar avkastningen med 10-20%. Mm. Och då börjar jag tillbaka till det här, är det ansvarsfullt att inte investera i linje med miljömål? Nej, förmodligen inte. Och det är samma sak, är det ansvarsfullt att investera i team som inte är ganska jämställda? Det kan man ju frågasätta om du tjänar mer pengar på att investera i jämställda teams. Mm. Så jag tycker att det är jätteviktigt. Du, om vi återgår till Exor då, vilka är era huvudmarknader då skulle du säga? Vi har båtar levererade till 3 olika marknader idag. Europa, USA och Mellanöstern. Europa är fortfarande störst. Det har varit svårt att flyga in i USA under pandemin. Ja. Jag har fortfarande inte fått komma in. Men vi har tränat upp ett team digitalt över Teams som jobbar i USA och fått igång försäljningen där. Så vi är störst i Europa fortfarande. Börjar komma igång väldigt bra i USA. Och vi har också kunder med båtar i Mellanöstern. Och då är det stater framförallt, inte privatpersoner. Jaha, okej. Okay. Och vad beror det på? Är det kostnaden? Alltså är de för dyra för privatpersoner att köpa? Eller vad kan Nej, det är de inte. Sen är det ju så här att båtar är dyrt relativt sett. Men det finns sätt att komma runt det på avbetalning och leasingupplägg och sånt där. Och medan många personer har ju ändå pengar. Vi har en växande medelklass med mycket pengar idag i världen. Men i Mellanöstern så är det städer som byggs. Smarta städer där det ska vara grönt tänkt. De ligger vid Röda havet, som är en väldigt känslig miljö med koraller och så vidare. Och då är det oerhört viktigt för dem att inte ha båtar som smutsar ner. Det man kan tycka att vi borde ha i Sverige också, men de börjar ju igen då från början, då kan man ju rätt. Mm. Så de kör våra elbåtar och så mäter våra båtar då miljödatapunkter i vattnet åt dem och så vidare. Så de får som flytande miljödatalabs i Röda havet med hjälp av oss. Och det här är ju en traditionell oljemiljö kan man säga, där pengarna kommer från olja. Så det blir ju ganska intressant då. Ja, men det är det. Både Mellanöstern och även Norge har ju verkligen tagit sitt ansvar, eller börjat på att göra det väldigt tydligt. I Norge har man ju nu förbjudit, eller man har sagt att man ska fossilfri i fjordarna från 2026. Så det blir väldigt tydligt. Då kan du inte ha bensinmotorer eller dieselmotorer där ute. Så att det är ju, de länderna har faktiskt gått före i mångt och mycket. Mm. Och det ser vi inte i Sverige idag. Inte än i alla fall, vi hoppas ju på det. Ja. Men du, alltså, det känns, du berättade om att ni bygger en ny fabrik nu då. Ni har blivit knappt 100 personer nu då. Men ni måste ha en... alltså, hinner ni med att bygga alla båtar? Ligger det mycket att vänta på att den här fabriken ska bli klar? Ja, men i år har vi legat efter. Ja. Vi har byggt för allt vad tygen håller. Det har varit genom hela sommar och helger och nätter och så vidare. Så att i år har vi byggt allt vad vi har hunnit för att hinna i kapp med ordrarna. Nu kommer vi, när vi kommer in i nya fabriken, faktiskt att komma i kapp. För nya fabriken kommer att producera på ett skift 440 båtar per år. Oj, Och det är ju den befintliga 8-metersmodellen vi har. Så skulle vi komma med en lite mindre modell, vilket vi kanske inte kommer att göra. I så fall så kan vi producera ännu fler. Så att, och sen är det ett skift, så vi har jobbat väldigt mycket med det, eller just i skalbarheten. Hur kommer vi snabbt upp i
kapacitet. Både för att få ut båtar för att det är ett stort demand och för att det faktiskt hjälper miljön väldigt snabbt ju snabbare vi kommer ut. Mm. Men också för att ju mer vi producerar desto mer kan vi få ner priset, vilket gör till din tidigare fråga om att det är dyrt med båtar. Ja. Då kommer man ut i en bredare marknad och kan vi ha ännu större påverkan. Mm. För det är ju väl en av nyckelfrågorna, det ser man ju inte minst på elbilsbranschen idag. Ja. Alltså att det finns ju ett minus och det är att många tycker att bilarna helt enkelt är för dyra. Att man måste komma ner i pris. Mm. Nu har man väl börjat se det. Mm. Det är väl ungefär som med platt-tvn. Att först var det svindyrt och sen blev det faktiskt mycket, mycket billigare. Ja. Men måste vi inte få se den utvecklingen hyfsat snart också i båtbranschen? Jo, men ny teknik är alltid dyrt som du är inne på. Med både om man tittar på Tesla eller tv-apparat eller vad man nu tittar på. Så i början kostar det lite mer. Och då brukar du ju ha de som verkligen tycker att det är spännande med ny teknik som går in. Och så kommer du igång precis som Tesla har gjort. Och så kan du producera mer och då kommer du ner i viss mån i pris. Sen är det ju så att elbilar, det är ett större instegspris, men de är mycket, mycket billigare att köra. Du har nästan inget underhåll, det kostar nästan ingenting att ladda, särskilt om man jämför med bensin eller diesel. Mm. Nu blir du ännu mer straffskatt på det förmodligen. Så att det blir dyrare precis i början och sen känner du ju regel in det. Och där kommer vi att se precis samma på båtbranschen. En annan parallell som man kan dra med bilbranschen nu, det är ju hela laddinfrastrukturen som man pratar om, alltifrån den tunga trafiken till privatbilismen då, där det finns stora, stora utmaningar. Bland annat att många är oroliga för att elen helt enkelt ska räcka till. Hur överför man den problematiken i båtbranschen? Ser du samma utmaningar där vad det gäller laddning och tillgång på el? Ja, vi har ju en fördel mot bilbranschen. Det ena är ju att typiskt sett hur du använder båt så börjar du på din egen brygga och så är du ute ett par timmar och så kommer du tillbaka till egen brygga. Så det är lättare med laddställen ur det perspektivet. Samtidigt så är det elektrifierat överallt i stort sett. På bilsidan så har du ju behövt ha en bensinmack eller motsvarande laddstation. Och det har ju inte funnits överallt. Men om du tittar på när du är ute och kör båt så varenda marina eller gästhamn har ju el. Du har kanske det på din egen brygga. Vi kan ladda allt ifrån vanligt uttag där du laddar mobiltelefon via då trefas som vi också kan ladda med i hamn och ända hela vägen upp till snabbladdning som du laddar elbilarna med. Så att vi har inte samma problem. Det finns tillgång till det. Och sen dessutom så kan ju vi alltid sänka farten. Vi drar egentligen inget batteri alls när vi kör i 6 knop. Så det värsta som kan hända inte att du stannar som på bilvägen till slut, utan då får du komma lite sent. Ja, okej. Okay. Ja, det kan man, det får man det är det värsta som kan hända. Ja, precis. Det är okay. Även om man liksom tänker fel och drar ut batteriet så kommer du ändå fram. Sen vet jag också att du har ett mål om att bygga en biologiskt helt nedbrytbar båt. Jajamän. Det låter ju jättespännande. Ja, men det är inte så långt bort som man tror ändå. Vi tittar ju nu på att byta ut glasfiber mot linfiber till exempel, och där vi har byggt båtar helt i linfiber och vi tittar nu på att mixa upp det för att få dem mycket närmare en hållbar båt då. Sen är det ju vissa detaljer i plast, då använder vi återvunnen plast, vi använder PET, alltså samma sak som du använder i flaskor som man återvänder. Kolfiber har vi ju en hel del fortfarande bland annat taket, för vi har wakeboard krok, en bra vattensportbåt och då behöver du motstå väldigt tryck för att klara certifieringar. Och idag har vi kolfiber där, men till exempel Stora Enso har tagit fram biologisk kolfiber nu. Får se hur snabbt den hinner kommersialiseras, men det är inte så långt bort som man tror, så vi ska absolut ha en biologiskt nedbrytbar båt ganska snart. Du har ju tillhört riskkapitalbranschen och investerarbranschen. Du vet ju att det krävs pengar för att satsa. Ni växer fort, ni bygger fabrik, det kostar. Ni kommer förmodligen bygga ännu mer fabriker. Hur ska ni få in pengar och växa? Är det börsnotering som väntar eller vad ser du? Vad skulle du vilja se? Just nu så är vi fullfinansierade, så att jag har inget problem med finansiering idag. Sen ska vi väl säga att vart efter vi växer så kommer vi bara fortsätta ta in pengar. Då är ju börsen ett alternativ, för det är lätt att ta in pengar flera gånger om. Det tar ju tid att resa kapital. Är det någonting man lärt sig de sista åren, så det tar tid att resa kapital. Så börsen är ett utmärkt exempel, men idag är vi fullfinansierade. Men vad har du då för vision? För det har du ju säkert, jag är helt övertygad om Fexure då. Så att säga, nu är en fabrik snart i rullning och då kan ni producera, vad du sa, 400 båtar om året som det är nu på den fabriken. Drygt. Men ni måste ju växa ännu mer antar jag, eller vill växa ännu mer. Vad är målet? Vad ser du framför dig? Vi tror att nästa fabrik kommer hamna i USA. Därför att det är en stor marknad. Vi växer snabbt där och dessutom är det världens största båtmarknad. I vår storlek på båtar så säljs 8 av 10 båtar i världen i USA.
såklart en jättemarknad. Så jag tror att nästa fabrik kommer hamna i USA. Men du, sen tänker jag också på att många båtar, om vi bara tittar i Sverige idag, alla har ju inte jättebåtar, alla har inte vräkbåtar och, många har mindre båtar så att säga. Är det inte ett sätt också att tillverka en mindre båt för att nå vanliga båtägare så att säga och få dem att slå över till el? Jo, absolut. 8-metern som vi har idag, det är en fantastiskt bra båt, stor, stabil och så vidare. Men det är ganska få som köper det som första båt. Mm. Vi har ett antal kunder som aldrig har haft båt tidigare som har köpt den. Och det är för att den är enkel. Det är som med en mobiltelefon, det är ganska intuitivt. Det är en stor skärm och så en ratt. Så det är lite annorlunda än den här insteget som du har till båt annars med massa olika system och som ska lira och du måste lära dig det så att säga. Så att det kan du göra, men det är ju bekvämare med en mindre båt, särskilt tilläggning och sådana saker. Mm. Så att nästa steg bör nog absolut vara en mindre båt för att nå en ännu bredare marknad, både prismässigt och storleksmässigt. Mm. Idag får man ju ett bidrag från staten när man blir belönad mer eller mindre för att man köper en elbil eller en laddhybrid. Mm. Förväntar du dig samma typ av upplägg när det handlar för att, i alla fall i Sverige, för att elbåtsbranschen ska slå igenom ordentligt? Alltså ska man önska sig, det klart att det är alltid trevligt för att göra det lätt för konsumenter att ta ett jobbigt steg, eftersom det alltid är dyrt att byta någonting och båtar har du längre än bilar för de håller längre. Så därför kan man ju tycka att det vore ju kanon om det är det, men egentligen så tror jag inte att det är nödvändigt. Vi har en så pass mycket bättre upplevelse i vår båt, så folk kommer byta över ändå. Mm. Men vill man ha en snabbare omställning, då är det ju väldigt effektivt att trycka på minstament, för det ser man ju att då byter folk över snabbare. Mm. Så att givet hur dålig båtbranschen är för miljön så skulle jag tycka att det är bra. Vi säljer alla båtar vi kan bygga i alla fall, så det behövs inte för mitt perspektiv, men för omställningen skulle jag önska det. Du har att göra, eller hur? Absolut. Ja. Du, det var väldigt kul att träffa dig och lycka till, och vi ser fram emot en grön båtbransch också, tycker jag. Ja. Tack för att ni tittade också. Det här var alltså en intervju med Jenny Case, VD för Xshore, och fortsätt kolla på Raelius Play eller lyssna på vår podd Nytänkarna, så dyker det upp nya spännande namn alldeles strax. Hej då!